Här handlar det om att lösa ut x i de här uppgifterna. Och jag använder ju överflyttningsregeln då. Om det är division på den sidan så kan man flytta över och så det blir multiplikation i högra ledet här. Det beror ju på att jag kan multiplicera med 3 här. Då måste jag multiplicera med 3 på andra sidan. Och då kan jag få ta bort 3:an. Och då ser det ut som att 3:an bara flyttar över till andra sidan här. Här kan man ju tänka att de här två, den gånger den blir den, då kan man ju byta plats på dem. Det kallas ju kommutativa lagen för multiplikation. Det spelar ingen roll vilken ordning man skriver multiplikationen ju. Så blir det. Och man kan ju inte räkna ut vad det blir, utan det blir ju på det här viset man ska svara.